är ganska lätt att svara på. Dels så är det naturligtvis ett jättefint nätverk. Om man jobbar med marknadsföring och kommunikation som jag gör. Så för att träffa andra som är likasinnande så kan också dela med sig av vad de kan. Så kunskapsutbytet också, otroligt viktigt. Där man kan både ge, jag kan ge, för jag är också nätverksledare i content marketing-nätverket. Men också få ta del av andras kunskap.